Just nu så är det väl kanske en meter här. Det är högre vattenstånd. Det gör man inte. Men det är för kapellet förstås. Ja, det är solskyddet. Ja, just det. Jag lägger ju inte på det nu när det blir en sån här visning. Det kom ju på för. Precis. Den här får du ju med. Eller sticker han en meter? Han mäter lite noggrann. Ja, han är nog en meter under. Ja. Jag brukar ju köra in det lite grunt. Så jag är ju bortskämd att min båt går så grunt också. Så. Ja. Här hade vi faktiskt en frys på. Ja. Och det är därför den där batterin. Men den där får du ju inte med den där batterilådan. Nej. Och du ser att det är trångt. Det är ju djupt bakåt i alla fall. Så det finns ju en del. Och i och för sig den räcker ju över en säsong. Gör den ju. Det om man kör ugn det kan dra lite till. Ja, men då får du starta elverket. Jaha, ugnen är inte gasol. Nej. Det är en mikrovågsugn. Okej, okay, det är bara en sån. Och det har tittat på flera. Jag fattar. Det där är det här kylskåpet som står här. Ja. Det går på 12 volt också. Ja. Men då drar det ur batteri. Nej, jag får inte köra båten. Nej, jag får inte använda den. Nej, nu nej. Nej, nu får du. Nej, jag får precis. Inte använda nej. Den. Nej. Så då drog jag ur det där. Ja. Och jag klippte av kablarna där. Så det får jag koppla ihop liksom när det blir. Det fanns ingen strömbrytare alltså? Inte på 12 volten. Nej, det brukar ju finnas några glas ja, på själva. Jag ska sätta in det nu tror jag. Jag får höra du pratar om att de börjar bli lite slitna mattorna och ja, sånt efter. Du ser det. Ni hade försökt att tvätta ur dem. Ja, den som vi köpte båten efter har haft hund. Ja, just det, så var det. Och du skulle ha sett som mattorna såg ut. Så vi har hållit på att tvätta varje år faktiskt. För att få upp lite. Och det här har du sett på TV tror jag. Ja, någonting har jag sett på någon högtalare eller TV. Ja, det är TV. Eller. För det, på bilderna när jag köpte den så var TV:n där. Ja, okej. Okay. Så det var en gammal bild. Mm. Ja. Här har du startat allting för elverk och radio. Den här GPSen som sitter här nere är väl kanske dags att börja på att titta på. Det tänkte jag faktiskt bara på att titta på själv och har köpt en ny här. Den här ja. Är ju 2110 heter den. Söker man på en sådan. Det finns knappt delar till den längre. Nej. Men den här sitter ju i. Men du har någon karta till den här nu? Ja, det finns. Ja. Och det har vi inte där uppe. Det är ju lite. Ja, det behöver ju lite slitet. Man där tar ju där när man kliver upp. Det är ju det så som är så jävla dumt. Ja. Det är samma där. Det var som utrymme under. Ja just det, här var det för att skjuta fram och tillbaka. Mm. Du har sett det. Mer än en gång. Det där är ju en extra grejen. Ja för det stod något att det var inte original någonting. Det här är inte original. Det där finns inte. Hela den övre delen där? Ja. Köphistoriken på den här är ju så att den har varit i Finland. Ja. Mm. Där har det läckt in. Ja. Mm. Och han satt i de här. För jag tror hans fru sa till att det fattas skåp. Hon behövde mer förvaring. Där är ju stinklådan. Just det. Det där är inget, det är bara locket. Allt kunde på stråk. Ja just det, står det en kyl innanför sen. Ja. Och den där är på tejp. Andra. Ja, den där luckan har lossnat. Och då tejpar vi fast den. Då har jag nog större kyl idag tror jag. Ja, det ska ju vara en större kyl. Om du tittar, det fattas ju lite där. Ja, det har jag säkert hängt med på det. Och den där gick på 220 volt. Precis. Nu
men det här var en stål där man använder. Men den där kan du inte ha där. Det går inte att ha ner det. Nej. Inte gjort för det. Jo. Men då Johan, skulle du inte ha några överskåp. Precis. De funkar bara på 220. Ja, det är kanske där är till. Ja, jag vet inte vad det är riktigt till för, men det är faktiskt rätt så bra. Ja. Eftersom ja, man vill inte ha allting in i kylen. Allt får inte plats i kylen. Nej. Så är det. Finns det någon... Jag vet inte om de lamporna funkar. Nej, det var dåligt med ström mina igår. Då har jag inte kommit in och idag. Nej, det stod inte på någon... Jo, det hade landströmskabel. Nu har jag en kortare bit också. Om du backar in sen och har nära till ström. Ja, okej. Okay, så du har två kablar. Ja. Jag behöver inte ha den där. Den där är 25 meter den där. Kan jag släppa in lite ljus till det? Så var det helt mörkt. Lägg in åt det hållet antar jag. Nej, det var det som var om jag var myggnät. Det där var inte mörkare än så. Jag har hittat. Det här saknar jag i min, att jag inte har separata till ungarna, att de sover i en och samma. Mm. Är det med någon dyna emellan de här? För det brukar ju vara en liten list ibland, finns det ingen sån. Jag sitter för nära köket så kanske... Jag skulle vilja ha ett bär uppe, ja. Var röken kommer. Sen kan du öppna de här fönsterna här uppe. Jag kommer upp till snart får jag se. Och vatten. Ja, en liten gråvattentank är det. Ja. Det är från duschen och tvättstället. Ja, precis. Up down, vad har vi där för något? Det är ankarspelet. Ankarspelet går att köra, men det är fjärr också till den. Ja. Och det är fjärr till de här. Där är det, vet jag inte vad. Det där vart när jag tvättade kapellet. Det ser som att det har genat lite i hörnet där. Det har jag tvättat kapellet och det vart det så där. Det där var också när jag köpte den. Jaha. Och tankarna, jag har ju inte kört med någon sån här taskig diesel. Nej. Jag har aldrig haft något problem heller, om jag säger så. Precis där du tog nu så har du spräckt på det. Okej, så du har lämnat in någonstans och sitt upp den alltså? Eller sitt om? Det gjorde jag ju då när jag gick ju på förra året med och slog sönder den propellen. Ja. Då gick jag till Västerås med dem och då hade de skräddare där nere. Och då sa jag till, då kan lika bra du gå upp och byta den där med på en gång när jag ändå är här. Ja, ändå precis. Är det samtliga reglage här uppe och är det färre, det är färre mätare? Det är färre här uppe än vad det är där nere. Du har inte tankmätarna här uppe. Och den där luckan som är där. Den här? Ja, nästan är utanför på överbadstegen. Den har jag hemma för jag håller på att byta fik och så köpte jag för lite. Ja okej, den finns. För det tittar jag på bilderna så att säga. Så den är... finns, ja. Och så är det lite förvaring där också. Ja, dävertar är bra, men de är också i vägen. Ja. Jag har likadant på min med. Jag har två dävertar som är så här, fan i vägen, men sen hänger det något. Den andra lilla kabeln då, vet du om det. Ja, just det. Och så har du hängsla på den där nu. Den här? Ja. Jag har barnbarn. Han satt här nere och så kom han åt den där. När jag satt där uppe och körde. Men jag hörde att det började på rassla. Så tänkte, nej, fan! Och så... Men så kom jag på, nej det är ofarligt, jag har ju den där på så det är ingen fara. Det där, jag vet inte vad det där är. Tror du inte han sänder? Att han går på radio, att det är bara ström till den så sänder den in, det skulle jag tro. Men jag måste ju ha någonstans att haka, nej jag har inte fått igång den så. Nej, det blir ett mysterium. Mm. Så har det nog varit några lampor eller om det är lampor där uppe. Ja, inte har jag haft. Det har nog varit lampor. Ja.